3333 eller 5342, 5327, som ni ser här, finns tabell. Åldersfördelning vid olyckor i skidbacken, ni ser här. Så ni ser ålder, 0-10, 10-20 uppåt. Sen andelen, det finns 10%, 60%, 20%, 6%, 2%, 2%. Ja, varför blir följande påstående missvisande? Tabellen visar att tonåringar är de sämsta skidåkarna. Ja, det är missvisande. Varför det? Därför att det här är bara andelen. Man har inte tänkt att hur många av dessa kanske ungdomarna eller tonåringarna är missvisande eller överrepresenterade till exempel. Det är därför det är många som åker till olika. Det är en varför det är missvisande. Och så är det 20 här också. Det finns 20 här. Det får man inte ta. Därför att det är några kanske som är inte ens tonåringar i den här. Även i 10 där. Ja. Tonåringar betyder ju 13. Från 13 till 19. Så skulle man kunna göra det lite mer tydligare. Först, man skulle veta hur många som har åkt. Och eller hur många människor, skidåkare som de har observerat till exempel. Det, så att man kan komma till den här då, 60%. Och kan man komma till den här påstående att tonåringarna är det sämsta. Så det är missvisande då. Man måste ha antalet skidåkare först. Så att man vet. Yes.